Tänk dig en värld där oskyldiga dömdes till fängelse. Där politiker inte svarade på frågor och du inte visste hur de spenderar landets pengar. Där du inte visste att en pandemi höll på att spridas i ditt samhälle. Och där all information du fick kom från intressegrupper, privata företag eller rykten. Så skulle en värld utan journalistik se ut. De globala målen för hållbar utveckling är världens gemensamma mål för en bättre värld. De antogs av världens stats- och regeringschefer i FN och kallas även Agenda 2030. Det är totalt 17 mål för att utrota fattigdom och hunger, förverkliga de mänskliga rättigheterna, uppnå jämställdhet och skydda planeten och dess naturresurser. Helt enkelt att göra världen till en bättre plats för oss alla. Mål 16 handlar om att främja fredliga och inkluderande samhällen. Förutom att vi ska kunna leva i fred innebär detta att bygga upp effektiva och inkluderande institutioner med ansvarsutkrävande på alla nivåer. Målet är nedbrutet på 10 delmål som till exempel handlar om att minska våldet, främja rättssäkerhet och att säkerställa tillgång till information och skydda de grundläggande friheterna. De grundläggande friheterna syftar på de mänskliga rättigheterna som fastställdes redan 1948 i FN. Åsiktsfrihet och yttrandefrihet är 2 av dessa friheter. Och fri journalistik är en förutsättning för att människor ska kunna sprida information och idéer. För att mäta framgången gentemot målen finns indikatorer. För 1610 finns 2. Den ena mäter hur många länder som har offentlighetslagar. Eftersom det behövs lagar som garanterar tillgång till information, alltså att man kan läsa allmänna handlingar eller närvara vid domstolsförhandlingar och politiska sammanträden. I Sverige har vi offentlighetsprincipen, men över 70 av världens länder har inga offentlighetslagar alls och i många av de länder som har dem fungerar de dåligt. Men förutom lagar som säkrar tillgång till information behövs fri, oberoende och professionell journalistik för att granska världens makthavare och säkerställa att medborgarna får tillgång till korrekt och relevant information. Den andra indikatorn mäter hur många journalister som dödats, kidnappats, försvunnit, frihetsberövats eller torterats. 2019 dödades 49 journalister på grund av sitt yrke. Det var det lägsta antalet på 16 år. Men samtidigt har pressfriheten gått ner. Fler länder har blivit farligare för journalister att arbeta i och dessutom har många medier svårt att klara sig ekonomiskt. Det är inte bra om vi vill uppnå de globala målen. För genom sin roll som granskare av makten bidrar journalistiken till många andra delmål under mål 16. Till exempel 16.3. Främja rättssäkerhet och säkerställ tillgång till rättvisa. Fall där oskyldiga dömts eller rättsväsendet inte fungerat har lyfts upp av journalistiken och lett till att felaktiga domar upphävts eller ändrats. En av Sveriges största rättsskandaler avslöjades av en journalist och ledde till frigivandet av en man som oskyldigt dömts för 8 mord. I många fall har människor som dömts till långa straff för mord och grova brott friats efter att journalister granskat rättsväsendet. Men grävande journalister hjälper också rättsväsendet genom att avslöja brottslighet, korruption, olagliga finans- och vapenflöden eller skattefusk. På så vis kan journalistik också bidra till delmål 16.4. Bekämpa organiserad brottslighet och olagliga finans- och vapenflöden. Och 16.5. Bekämpa korruption och mutor. Ett exempel är Panama-dokumenten som läcktes till media av en anonym källa år 2016. Dokumenten visade hur politiker, kändisar och kriminella dolt stora summor pengar i skatteparadis. Totalt beräknas skattemyndigheter i 22 länder runt om i världen ha dragit in mer än 1,2 miljarder amerikanska dollar, cirka 11 miljarder kronor, från böter och undanhållen skatt till följd av avslöjandet. Forskaren James T. Hamilton har beräknat att grävande journalistik ger en avkastning på cirka 100 kronor per investerad krona i återburna skatter och böter. Då har man inte ens räknat in vad man sparar efter att korrupta makthavare sparkats och inte längre slösar med samhällets resurser. Men kanske viktigast av allt är mediernas roll att granska makten, vilket hjälper till att 16.6 bygga effektiva, tillförlitliga och transparenta institutioner. Om offentlighetsprincipen i ett land fungerar har medborgare tillgång till en oöverskådlig mängd information.
Journalistens arbete är att gå igenom offentliga handlingar som beslut och upphandlingar, eller att gå på riksdagsmöten och sammanfatta det viktigaste. Både dagliga nyheter och stora skandaler kommer från allmänna handlingar. Journalistiken kan avslöja allt från offentliganställda som ger lägenheter till egna barn och bekanta, eller myndigheter som inte sköter upphandlingar korrekt utan ger dyra kontrakt till chefens kompis. 2011 avslöjade en rumänsk tidning att staten hade upphandlat utspädda desinfektionsmedel till alla landets sjukhus, vilket ledde till hög dödlighet i infektionssjukdomar för inlagda. Ett annat delmål är 16.7. Säkerställ ett lyhört, inkluderande och representativt beslutsfattande. Detta betyder att människor ska vara delaktiga och ha inflytande över politiska beslut. Politikerna ska ta beslut som stämmer överens med folkviljan. Men hur ska de veta vad miljontals människor tycker och tänker? Här spelar journalistiken en viktig roll i att lyfta frågor och röster från samhället. Men för att detta ska fungera måste politiker vara tillgängliga och svara på journalisternas frågor. Och myndigheter måste lämna ut information i enlighet med offentlighetsprincipen. Så journalistiken är inte bara beroende av institutioner och lagar, utan även av att enskilda politiker och makthavare agerar i samspel med dem. Över hela världen kämpar journalister för att hålla människor informerade i vardag och kriser, samtidigt som medier slåss för sin överlevnad. Inte minst i utvecklingsländer där de flesta inte har råd att betala för medier och offentliga stöd till medier saknas. Men inom internationella utvecklingssamarbeten utgör stöd till medieutveckling idag bara 0,3% av det totala stödet. Journalistiken behövs för att uppnå mål 16 och vår dröm om fredliga och inkluderande samhällen. Vad kan du göra för att bidra till att journalistik fortsätter finnas i världen? Betala för den, när och om du har möjlighet. Annonsera i medier som producerar seriös journalistik i allmänhetens intresse. Var källkritisk och värdera information innan du delar i sociala medier. Stötta lagstiftning som främjar mediemångfald och fri, oberoende, professionell journalistik.